Du blev inte mycket kortare när du satte dig, Daniel. Nej. Ja, jag krymper nu. När man blir gammal, det krymper man, vet du. Man krymper när man blir gammal, det vet ni. Det är många sanningens ord ni har fått höra här uppifrån. Jag vet att det är många som har varit och frågat mig om mannen med det blå dragspelet. Varför har du just den färgen, Daniel? Ja, det är himlen är blå. Och jag har snart blir blå med. Det här är en man som jag trivs väldigt mycket med. En vansinnigt duktig dragspelare. Som spelar de flesta olika stilar och det är ljuvligt att höra på. Så att jag tittar på Choke, är du klar? Yes, tummen upp. Då säger vi så här, Daniel, vad kommer vi att få lyssna på? Den första melodier. Det är en melodi som jag har skrivit som heter En vårkväll i Paris. Och den ska bli en special till Alexander Andersson. Är det rätt eller? Ja, så länge du har sagt det så är det rätt. Det är ingen som har protesterat. Varsågod, Daniel Rato! Daniel Rato. Tack så mycket. Tack. Hur känns det nu då, Daniel? Är du fortfarande lite nervös och lite blå och sådär? Nu är jag riktigt varm. Okej. Okay. Ja, det syns ju på dig. För vad man ser på Daniel är ju att han faktiskt njuter av musiken. Och det tycker jag är något alldeles underbart. Vad får vi höra mer nu då, Daniel? Vi ska höra en portugisisk melodi. Den går ungefär som en polka, men det är en annan karaktär. Den heter Favdemel. Och
det är klart att det ska vara en portugisisk melodi när det är Daniel, för att han kommer ju faktiskt från Portugal. Men numera är han en, vad ska vi säga, en portugisisk göteborgare. Ungefär, va? Ja, du var nära att säga en portugis. Ja, men det var du som sa det, det var inte jag. Varsågod, Daniel Rato. Jag måste säga att när jag hör den här musiken och att den kommer från Portugal, då blir jag så fruktansvärt sugen på att åka till Portugal. Jag vet inte om någon av er har tittat på de här matlagningsprogrammen. Det fanns ju något som heter Solens mat som gick i SVT. Det var så fruktansvärt mycket fin musik i, och just nu så begrapar jag en serie som går på BBC Lifestyle som heter New Scandinavian Cooking. Och den här omgången så är de i Norge och det är bara norsk musik och det är så underbart. Ja. Men vad får vi höra som avslutning, Daniel? Nu ska vi göra en speciell melodi som jag har skrivit som heter Pique-Pau. Det heter på portugisiska, alltså, men på svenska det heter Axpet. Pique-Pau. Det låter härligt. Daniel Rato, kör hårt. Varsågod. Thank you.
Detta var Daniel Rato från Portugal. Ja, tack för mig. Tack så mycket. Underbart, underbart. Och Daniel kommer tillbaka imorgon, hoppas jag. Nej, det gör han inte, men han kommer tillbaka nästa år. Det kan ni lita på.